Hej och välkomna till säsongstart av Innebandystudion. Ikväll möter Hagfors IBS Hagfors Filipstad på hemmaplan. Hemma får vi se hur det går. Det var matchen igång och dagens matchsponsor är det. Redan efter 4,5 minuter in i första perioden gör HIB sitt första mål genom nummer 7 David Endel som assisterades av nummer 91 Daniel Björk. Bara 2 minuter efter det sätter Hibs in sitt andra mål genom nummer 91 Daniel Björk som assisterades av nummer 7 David Endel. Cirka 7 minuter in i andra perioden gör nummer 92 Pontus Gustafsson Hibs tredje mål och assisterades av nummer 81 Tim Strömgren. Resten av andra perioden var mycket jämn då inget mål gjordes. Tiden 02.44 görs Hibs fjärde mål om nummer 7 David Endel utan assist. En och en halv minut efter det görs ännu ett mål av Hibs genom nummer 97 Marcus Hedlund som assisteras av nummer 72 Emil Johansson. 07.01 drabbas Lesjöfors Filipstad av en utvisning för obstruktion. 20 sekunder efter utökar Hibs till 6-0 genom nummer 7 David Endel som assisterades av nummer 91 Daniel Björk. 10.16 gör Hibs sitt sjunde mål genom nummer 91 Daniel Björk som assisterades ännu en gång av nummer 7 David Endel. 10.13.25 sätter Hibs sitt åttonde och sista mål genom nummer 8 Marcus Pontusson som assisterades av nummer 72 Emil Johansson. Halvminuten efter det drabbas Hibs av en utvisning på nummer 81 Tim Strömgren för otrogen trängning. Tid 15.24 kvitterar Lesjöfors Filipstad till 8-1. Matchen slutar 8-1 till Hibs. Hej, grattis till vinsten. Tack så mycket. Hur känns det att nu efter matchen? Känns bra. Alltid gött att vinna. Hur känns det att vinna över sin moderklubb? Det är alltid roligt att vinna, men det blir lite speciellt när det är mot moderklubben. Och så gjorde du ett hattrick också. Hur känns det? Känns gott. Känns som man börjar komma igång lite. Jag har haft det lite tufft nu i början med poänggörandet, men alltid är roligt att göra mål. Okej, tack och grattis. Tack så mycket. Och grattis i vinsten. Tjena, tack. Tack så mycket. Hur känns det nu efter matchen? Det känns ju gött. Det är ju derby och vi vinner med 8-1, så det är jävligt gött. Hur tyckte du din egen insats var? Den var stabil. Jag är inne på noll bakåt. Vi släpper in ett då, men jag är inne på noll bakåt. Jag är väl inne på några framåt, så jag väl. Den är godkänd. Finns det något som ni kunde ha gjort bättre? Nej, det vet jag fan. Vi kanske kunde ha hållit nollan. Det hade varit jävligt gött, men synd. Tråk för Simon. Om du skulle utse en matchens lirare, vem skulle det vara? Ja du, Endel får väl den. Han är väl 2+1, 3+1. Ja. Okej, tack så mycket och grattis. Tack.